So you're going to hear me again this week. Så ni kommer höra från mig igen den här veckan. So I hope you haven't got tired of hearing me for the past 2 months. Jag hoppas att ni är trötta på bara att höra från mig de senaste 2 månaderna. I had fun. So we keep going. We're going to turn into Luke 17. Jag har haft roligt och vi ska fortsätta. Vi ska gå till Lukas evangeliet 17. Verse 11 to 19. 11 till 19. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the borders between Samaria and Galilee. På sin vandring mot Jerusalem tog Jesus vägen mellan Samarien och Galileen. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance. När han var på väg in i byn möttes han av 10 spetälska män. De stannade på avstånd. And they called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. Och ropade, Jesus mästare, förbarma dig över oss. When he saw them, he said, go show yourself to the priest. And as they went, they were cleansed. Allan, ser ut som den här hörs inte. Han såg dem och sade till dem, gå och visa er för prästerna. Och medan de var på väg dit blev de rena. One of them, when he saw he was healed, came back praising God in a loud voice. När en av dem såg att han var botad vände han tillbaka och prisade Gud med en hög röst. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Och föll ner på sitt ansikte för Jesu fötter och tackade honom. Han var samarier. Jesus asked, were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Jesus frågade honom, blev inte alla 10 rena? Var är de 9 andra? Has no one returned to give praise to God except this foreigner? Fanns det ingen som vände tillbaka för att ge Gud äran utom den här främlingen? Then he said to him, rise and go, your faith has made you well. Och han sade till honom, res dig och gå, din tro har frälst dig. When we talk about communication, När vi pratar om kommunikation, I think we all know that there's a difference between verbal and non-verbal communication. så vet vi alla att det är en skillnad på verbal och icke-verbal kommunikation. There's what my mouth is saying, Det är det som min mun säger and there's what my body language is och saying. vad mitt kroppsspråk säger. Let me give you an example. Låt mig ge ett exempel. If my wife asks me, do you love me? Om min fru frågar mig, älskar du mig? And then I turns towards her. Och jag vänder mig mot henne. I look at her in the eyes. Och tittar på henne i hennes ögon. Maybe I take her hand. Jag kanske tar hennes hand. And then I say, yes, I love you with all of my heart. Och så säger jag älskar dig med hela mitt hjärta. Both my mouth and my body language communicate the same thing. Både min mun och mitt kroppsspråk kommunicerar samma sak. Now, if she asks me, do you love me? Och om hon frågar, älskar du mig? And I keep my head or my mind in the book or the newspaper or my phone. Och jag sitter och tittar på min telefon eller min bok. Jag tittar inte på henne. I don't even look at her. Jag tittar inte ens på henne. And I say, yeah, why are you asking? Ja, det gör jag. Varför frågar du? My mouth is saying something. Min mun säger en sak. And my body language said something completely different. Och mitt kroppsspråk säger någonting helt annat. 2 different messages sent at the same time. 2 olika budskap som skickas samtidigt. The same thing happens when we need or we have to say thank you. Det är samma sak kan hända när vi säger tack så mycket. Especially sometimes you that are parents, sometimes we have to force our kids to say thank you. Och vi som är föräldrar, vi kanske ibland måste liksom nästan tvinga våra barn att säga tack. It's hard to say thank you sometimes. Ibland är det svårt att säga tack. And the words might come out. Orden kanske kommer ut. But the body language or the intonation they have. Eller kroppsspråket eller intentionen de har. It gives a whole different picture. Så det ger en helt annan bild. Well, I think we've all seen kids that are like, thank you. Vi har alla sett barn som säger tack. Här är lite broccoli. Ja, tack. Thank you. Här är lite broccoli. Tack. Their mouth is saying thank you. Deras mun säger tack. But the frown of their face. Men hur sura de ser ut i ansiktet. And the lack of smile on their face. De har inget leende på läpparna. They don't say thankful. Det don't säger seem inte. thankful. Det uttrycket de har i ansiktet säger inte att de är tacksamma. They almost look angry. De till och med ser arga ut. They don't mean what they're saying. De menar inte det de säger. They don't mean to thank you for those broccoli. De menar inte att säga tack till de här broccolin. Or for whatever they have to do. Eller vad är det något annat som ska göra? It doesn't give the impression that they're thankful. Man får inte den känslan att de är tacksamma. And sometimes we do the same. Och vi gör samma sak ibland. Oh, thank you. Okej, tack så mycket. We're not thankful. Vi är inte tacksamma. We're probably actually angry. Vi kanske egentligen är arga. Right? Eller hur?
And here the leper Och den här spetälska who turned back som gick tillbaka when he realized that he was healed, när han förstod att han var helad. he was thankful. Han var tacksam. His words and his body language communicated the same thankfulness. Orden som kom ur hans mun och hans kroppsspråk talade samma sak. And like that leper, Och precis som den spetälska the Bible teaches that we ought to be a thankful people. så undervisar Bibeln oss att vi ska vara tacksamma. Psalm 79:13 says this. I Psaltaren 79:13. Then we, your people, the sheep of your pasture, will thank you. Other translation, it will praise you forever. From generation to generation, we will proclaim your praise. Då ska vi, ditt folk och fåren i din jord, tacka dig för evigt och förkunna ditt lov från släkte till släkte. Philippians 4:6. I Filipperbrevet 4:6. Do not worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. I did a quick research last night. Jag gjorde en liten undersökning igår. And I found at least 141 verses in the Bible. Så finns det 151 verser i Bibeln That encourages us or challenges us som uppmuntrar oss eller som utmanar oss to thank, att tacka. which means to express gratitude, Det är att man uttrycker att man är tacksam. or to acknowledge God's goodness. Är att man faktiskt säger Gud, du är god, jag vet att du är god. They challenge us to be thankful, Utmanar oss till att vara tacksamma. which is to be aware and conscious of benefits we have received. Att vi är medvetna om de olika goda gåvorna vi faktiskt har fått. They challenge us to have kind and grateful thoughts, Att vi ska ha tacksamma tankar. or to have thanksgiving, Eller att vi ska vara tacksamma. which is a prayer. Tacksamhet. Which is a prayer expressing gratitude. Det är liksom A prayer? det är en slags bön om att man är tacksam. Yeah, it's a public acknowledgement or a celebration of God's goodness. Det är att man liksom på något sätt visar utåt till alla människor att man är tacksam inför Gud. Now I'm sure my kids are maybe thinking like, yeah, he's talking about giving thanks because it's Thanksgiving in the States this week. Och ni kanske tänker att just det vi pratar om att vara tacksam eller tacksamhet just för att det är Thanksgiving, alltså tacksamhets, vad kallar man på svenska? Ja, Thanksgiving i USA. We don't have it here in Sweden. Vi har inte här i USA eller i Sverige. But all the podcasts I've been listening to this week Men alla de här podcasten som jag lyssnar på they den här have to veckan do with being thankful. så handlar det om att vara tacksam. So I guess it has kind of shaped that thought I want to share with you today. Och det har gjort att jag har liksom skapat mina tankar för mitt budskap här So idag. at least 151 verses encouraging us to thank. Så det finns 151 verser i Bibeln som uppmuntrar oss till att vara tacksamma. And it seems so simple, right? Och det är ganska enkelt, eller hur? We know it, Vi vet det, but it's still tough. men ibland är det tufft. And we sometimes don't live it, Och ibland så lever vi inte det. even if we know we have to do it. Även om vi vet att vi ska göra det. It's something that we should be living in our everyday life, Det är någonting som vi borde göra varje dag i vårt liv. regardless of the context we're in. Det spelar ingen roll var vi är någonstans, vilken kontext. And here I'm probably going to preach most to myself, Och nu kommer jag predika mest till mig själv. because I know there's areas I can be much better För jag vet att det finns områden i mitt liv som jag kan bli bättre på. at saying thank you I att säga tack. to my wife, for Till min example, fru till exempel. when she cooks dinner for us. När hon ju lagar mat till oss. Whether it's spaghetti dish Om det är en spagettirätt. or she's doing her dragon beef Eller om det är en dragonbiff. or västerbottenpie. We had that last night. Ja, precis. Yeah. Västerbottenpie. It's a cheese pie with is like To say thank you to my kids att säga tack till mina barn. for emptying the dishes, Att de tömmer diskmaskinen. taking out the trash, Tar ut soporna. setting up the table for dinner. Dukar bordet inför middagen. Yes, it's part of their chores. Jag visste en del av deras uppgifter de ska göra. Some of them they get paid for it, En del saker som de gör får de betalt för. but it doesn't mean I cannot say thank you. Men det betyder inte att jag inte kan säga tack. I have to be better at saying thank you, or our children needs to learn to say thank you as well. Och jag tror att våra barn måste lära sig kanske att säga tack mer. Thank you, Daddy, for preparing my breakfast this morning.
Tack pappa för att du gjorde min frukost till mig i morse. Or because you fixed my snack for school. För att du fixade min mellis till skolan. Thank you for letting me hang out with my friends on Friday. Tack för att jag fick umgås med mina vänner i fredags. Thank you, Mom, for washing my clothes. Tack mamma för att du tvättade mina kläder. Thank you for helping me with my homeworks. Tack för att du hjälpte mig med hemläxan. The point with saying thank you, Poängen med att säga tack, it's for the acknowledgement. det är för att man liksom Yeah. att man har sett någonting. Man bör bekräfta det. Yeah. All these things that I just mentioned, Alla de här sakerna som jag precis har pratat om, they don't mysteriously and suddenly appear. det är inte så att de bara liksom mysteriskt uppstår. You don't just show up in the dining room Det kommer inte bara in i matsalen and shalom, dinner's on the table. och så står allting på bordet, maten och tallrikarna. You don't open your wardrobe and shalom, all your clothes are washed and piled up finely, Du nicely. öppnar inte upp garderoben och helt plötsligt alla kläderna som var orena, de är renare och till och med upphängda eller vikta. Someone is doing the cooking. Någon gör matlagningen. Someone is standing in the laundry room. Någon står i tvättstugan. Someone sits behind the wheel and drive the car. Någon sitter bakom ratten och kör. And it's the same with God. Och det är samma sak med Gud. We have dinner or breakfast on the table. Vi har middagen på bordet. It's because he provided the food for it. Det är för att han har välsignat oss med den maten. Even the broccoli. Till och med broccolin. We have a car to drive. Vi har en bil Drive. att köra. Or we have clothes to wear. Vi har kläder på kroppen. Because God provides for it. För Gud har gett oss det. We have a job to go to. Vi har ett jobb att gå till. Because he provides for it. För Gud har gett oss ett jobb. Even the days when we don't feel like we want to go to work. Även de dagarna vi inte känner för att gå till jobbet. I have a wife to love. Jag har en fru att älska. And 3 kids to raise. Och 3 barn att uppfostra. Because he provided for it. För att han har gett mig det. Even when she gets on my nerves. Till och med när min fru gör att det går mig på nerverna. And those 3 don't want to listen to what daddy's Och saying. de här 3 barnen som inte vill lyssna på pappa. God provided for it. Gud har välsignat mig med dem. Everything we have, Allt vi har, everything we are, allt vi är, everything we're blessed with, allting som vi är välsignade med, everything that we go through, allt vi går igenom, he provides for it. så är det Gud som har gett oss det. The good, Det som är bra, the great, det som är otroligt bra, the bad, det dåliga and the ugly. och det fula. He Tråkiga. provides for it. Det är Gud som har gett oss det. Or he allows it to happen to Eller us. att han tillåter att det händer oss. And we should be thankful for it. Och vi ska vara tacksamma för det. And we should show God our gratitude. Och vi ska visa vår tacksamhet för Gud. Now maybe I can hear some thought. Hold on, Pastor Flo. Jag kanske kan höra era tankar. Vänta lite nu, Pastor Flo. Let me try to get this right. Vi ska försöka förstå det här rätt. Do you mean that I should be grateful Menar du att jag ska vara tacksam for having gone through that burnout I did 2 or 3 years ago, för att jag var tvungen att gå igenom den här utbrändheten för några år and sedan? that I still haven't fully recovered from? Och jag är fortfarande inte helt återhämtad efter det här. I have to be grateful for that? Måste jag vara tacksam för det här? Yes, that's what I mean. Ja, det är det jag menar. Because God allowed you to go through that. För Gud, han tillät dig att gå igenom detta. You had to rethink some things, Du var tvungen att tänka om vissa saker. reprioritize others, Du prioriterar om lite saker. say no to a few stuff, Säga nej till vissa saker. learn things about yourself that you didn't know, Lära känna dig bättre som du inte kanske visste. and that you'll probably still be unpacking the coming years. Och det är säkert saker du behöver packa upp under de senaste kommande åren. Traumas, Trauma, bad habits, olika dåliga vanor, behaviors, olika sätt att beteenden tack, which are or were causing damage in your relationships, som kanske har liksom skadat din relation. and that you're working to correct and switch for the better. Och du försöker förändra det och bli bättre. So yes, I mean it. Be grateful for Ja, it. jag menar det. Var tacksam. Do you mean I should be grateful for having lost my job? Menar att du ska vara tacksam för att jag har förlorat mitt jobb? Yes, that's what I mean. Ja, det är det jag menar. Either God pulled you from an environment that was getting toxic, Kanske Gud drog dig bort ifrån en ställe som inte var bra för dig. maybe the company was on its way to go bankrupt, Det kanske var ett företag som var på väg att gå i konkurs. maybe they were abusing you Det kanske var ett ställe som inte var bra för dig, så de utnyttjade dig. or underpaying you. Det kanske var dålig lön. Maybe there was a person there that would have caused you to sin and destroy your marriage. Det kanske var en person där som skulle kunna stoppa dig och få dig att synda och faktiskt förstöra
förlorar ditt äktenskap. So yes, be grateful for that. Jag var lost that job. tacksam för att du förlorade det här jobbet. Do you mean I should be grateful for having lost a baby or a child at a young age? Ska jag vara tacksam för att jag har förlorat ett barn i I'll ung never see ålder? him or her grow. Jag kommer aldrig kunna se det här barnet växa upp. I'll never see that child get married. Jag kommer aldrig se det här barnet gifta sig. I'm never going to have grandkids. Jag kommer aldrig ha barnbarn. Should I be grateful for that? Ska jag vara tacksam för det här? Though it's tough, yes, be grateful for Även om it. det är tufft och jobbigt, ja, vi ska vara tacksamma. Maybe that child was going to be rebellious, Kanske det här barnet skulle bli rebellisk. leave God, Kanske lämna Gud. and die unsaved. Och kanske dö ofrälst. And God preserved you from having to live the rest of your life with that kind of pain. Och Gud han bevarade dig och beskyddade dig att du ska slippa gå igenom den slags smärta. 1 Thessalonians 5:16-18 says this. Första Thessalonikerbrevet 5, 16 och 18. Rejoice always, Var alltid glada. pray continually, Be utan uppehåll. give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Och tacka Gud i allt. Detta är Guds vilja med er i Kristus Jesus. In good or bad, I bra perioder och i dåliga perioder. in abundance or lacking, I att man har mycket välsignelser och att man också saknar saker. when we're healthy or sick, När vi är hälsosamma eller när vi är sjuka. in joy or sorrow, När vi har glädje eller att vi har sorg. blessings or hardship, Att vi har välsignelser eller vi går igenom jobbiga perioder. whether we're on top of the mountain Om vi är på toppen på berget or we're in the valley of the shadow of death, eller om vi är i dödsskuggans dal. give thanks, Var tacksam. for this is God's will for you. För detta är Guds vilja för dig. And here we circle back to our text today, Så gå tillbaka till vår text. where Jesus is on his way to Jerusalem, När Jesus han är på väg till Jerusalem and he encounters these two lepers. så ser de här spetälskarna. Leprosy was traditionally used to describe various skin diseases. Och spetälska det var för att förklara att människor som hade hudsjukdomar. Some of them were very contagious. Och vissa av dem var väldigt smittsamma. And it's mentioned more than 40 times in scriptures. Och det pratar de om 40 gånger i Bibeln. If you or someone else was suspected of having that disease, Om du eller någon annan, att det fanns en misstanke om att du hade you spetälska, had to go to a priest, så var du tvungen att gå till en präst. so the priest could examine you. Så prästen kunde undersöka dig. And if the priest found that you had been affected with leprosy, Om den prästen kunde se då och bekräfta att du hade blivit smittad av spetälska. you had to wear thorn clothes. Thorn. Yeah. I'm like thorned. Okej, Trasiga. trasiga kläder. Yeah. You had to let your hair hang loose. Du var tvungen att ha ditt hår nedsläppt. And then you had to cry out, unclean, unclean. So Så people du var don't tvungen att get near you. skrika, jag är oren, så att människor kunde höra och veta. You were not allowed to live in any community, Du fick inte bo i ett samhälle. not with your own people. Inte med dina egna människor. You were Med not folk. allowed to come nearer than 2 meters to any other human beings. Du fick inte komma närmare 2 meter till någon annan människa. Even your own family. Till och med din egen familj. And in some weather circumstances, the distance was 50 meters. Och ibland på olika Väderförhållanden. väderförhållanden så var det kanske till och med 50 meter fram till nästa person. And they lived in communities with other lepers. Och de levde i små samhällen eller grupper med andra som också var spetälska. Until you either got better Tills du blev bättre or you died. eller du dog. That was your two choices. Det var de 2 olika... Or choices, not even a choice. Nej, det var 2 olika... Two possible alternatives. 2 olika alternativ. And on the rare occasions that you would get better, Och ibland så fanns det att du kunde bli bättre. Men you det var had to väldigt go back to the priest Så kunde du gå tillbaka till den här prästen so he could examine you again och han kunde undersöka dig igen. and eventually declare you pure again. Och så kunde prästen då säga att du är ren igen. So you could get your life back Och du kunde få ditt liv tillbaka. and get back in the community. Och komma tillbaka till samhället. So can we imagine for a few seconds what it must have been Kan du tänka dig bara några sekunder hur det här har varit? Eller hur det kunde ha varit? to be a leper? Att kunna vara någon som hade spetälska. Just think about it a few seconds. Tänk några sekunder på det. Can be with your wife or your husband. Du kan inte vara med din fru eller din man.
You can't hug, you can't kiss them. Du kan inte krama dem, pussa You dem. can't play with your kids. Du kan inte leka med dina barn. You can go have dinner with your mom. Du kan inte äta middag med din mamma. You can't go have fika with a friend. Du kan inte fika med en kompis. You're by yourself with other people sick like you. Du är själv eller med andra människor som har samma sjukdom som du. You're an outcast. Du är en Utkastad? Nej. vad sa du? Utstött, tack. Du är en utstött. And honestly, healings, they were not very common. Och att man blir helad, det var inte så vanligt. So very often what you were looking at is just die leper. Och det är oftast det som hände när man hade spetälska, att man dog med den sjukdomen. And here in this village we find those lepers. Och så i den här lilla samhället så ser de här spetälska. And somehow they knew who this Jesus was. Och de visste vem Jesus var på något sätt. They had heard probably what he could do. De har kanske hört vad han kunde göra. They maybe heard that he had already healed the leopard. De kanske redan hört att han redan hade helat någon som hade spetälska. So though they stood at a distance, De stod från en distans. they called out loudly, Så skrek de ut högt. Jesus! Jesus! Master! Mästare! Have pity on us! Förbarma dig över oss. And I guess maybe Jesus looks around like, where is this coming from? Och Jesus tittar runt sig. Var kommer det här ljudet ifrån? And maybe they waved and screamed louder. Och då kanske stod och viftade och liksom ropade ännu högre. Here, Master, this way! Här mästare, här borta. We're here! Vi är här borta. And when Jesus sees them, Och när Jesus ser dem he doesn't go towards them. så går han inte till dem. He doesn't go near them. Han går inte ens i He närheten av dem. doesn't touch them. Han rör dem inte ens. He tells them one thing. Han säger en sak. Go Gå and show yourself to the priest. och visa er för prästerna. He sends them away before even healing them. Han skickar iväg dem innan ens har helat dem. But they went. Och de gick. Verse 14 tells us that they were healed as they went. Och i den här versen i 14 så står att de blev rena medan de gick dit. They responded in faith. De svarade i tro. And Jesus healed them as they were going to the Och priest. Jesus han helade dem medan de går till prästerna. Now I could stop here and spend a whole other message just on that one verse. Vi skulle kunna stanna här och bara predika från den här versen. But I'll simply leave one question you can take with you. Men jag ska ge er en fråga som ni kan ta med er. Is your trust in God so strong Är din tillit till Gud så stark that you act on what he says att du agerar på det han säger even before you see evidence that it will work? även innan du ser tecken på eller bevis på att det här kommer att hända? Before you see evidence of the healing? Innan du ser bevis på ett helande? Before you see evidence of the miracle? Innan du ser bevis på ett mirakel? Or of the open door? Eller på den här öppna dörren? Take that question with you this week. Ta med dig den här frågan den här We keep veckan. going. Vi fortsätter. Here we have the 10 lepers, Här har vi de 10 spetälskarna and they're on the way to find the nearest priest. och de är på väg att gå till närmaste präst. When they actually realize they're healed, Och när de förstod att de var helade the leprosy is gone. och så tittar de, nej men det är spetälskarna borta. And I can imagine the joy, Du kan tänka vilken glädje the excitement, och vilken uppståndelse. the hugs they probably gave each other, Vilka kramar om varandra maybe the tears of joy that was running down their face och glädjefyllda tårar som kom ner för kinderna. as they realized that their nightmare was over. När de förstod att deras mardröm var över. They maybe thought of the wife or husband they will be able to kiss again, Kanske tänkte på den mannen eller frun som de hade som de kunde pussa på igen. the kids that they will be able to play with again and hug, De är barnen som de kan leka med och krama igen. maybe the parents of their friend they will be able to visit and take care of. Och vi kanske gå till den här vännen och hjälpa till och vara vän till. And in their excitement, Och i det här att de var så in exalterade, their joy, i deras glädje, they get even more eager to go find that priest. så var de kanske mer ivriga att gå och hitta den här prästen. Come on, let's hurry up. Kom igen, vi skyndar oss. I think the priest lives in the next village. Jag tror att han bor nästa by här borta. So if we run a little bit, we're going to get there before the day's over. Och vi springer lite grann så kommer vi att gå dit fortare. So we can get our life back. Så vi kan få tillbaka vårt liv. Because we're healed. För vi är helade. We're clean. Vi är rena. To the point Till den punkten that they forget to show gratitude till att till och med glömma bort att vara tacksamma. to the one who just healed them. Till den som faktiskt har precis helat dem. All but one
All but one. Alla förutom en Kept going. fortsatte framåt. Maybe ran to the next village to Kanske find a priest. sprang till nästa by för att hitta prästen. So they could show themselves to him. För att kunna visa sig för den här prästen. But one of them, Men en av dem, when he saw he was healed, när han såg att han var helad, he stopped, så stannade han, turned back, vände tillbaka and threw himself at the feet of Jesus. och bara slängde sig vid hans fötter. And he thanked him. Och han tackade honom. That one out of 10 En av 10. who turned back also happened to be a Samaritan, Han var också en samarier. despised by the Jews, Han var... de judarna tittade ner på honom. maybe even more than lepers. Kanske till och med mer än vad en spetälska var. I'm not sure which one the Jews hated the most. Jag vet inte vem som israeliterna liksom hatade mest. The lepers or the Samaritans. Spetälskarna eller de som var samarier. But he's the only one who turned back to say thank you. Men han var den enda som vände tillbaka och sa tack. Wherever we are, can we stand together today? Var än vi är just nu kan vi stå upp tillsammans. The 9 other lepers, De 9 andra spetälskarna, they are a proof that it's possible to receive God's gift det är ett bevis på att man kan ta emot Guds gåva with an ungrateful spirit. med en otacksam ande. It will limit how much you can grow, Det kommer att ge dig en begränsning på hur mycket du kan växa, how much you can learn, hur mycket du kan lära dig and how much more can God give to och hur you. mycket mer han kan ge till dig. I don't give much to someone that's ungrateful. Jag ger inte mycket till någon som är otacksam. And because that one turned back Men på grund av att den här personen, en person, vände tillbaka to show and express his gratefulness, för att kunna visa sin tacksamhet, he received something that the other 9 did not. så fick han ta emot någonting som de andra 9 inte fick ta emot. His spirit was made whole. Hans ande blev hel. That day, Den dagen, 10 people were healed physically, 10 människor blev helade fysiskt. but only one got healed spiritually and emotionally. Men det var bara en av dem som blev helad också emotionellt och andligt. Why? Varför? Because he was grateful, För att han var tacksam. and because he expressed and showed his För att gratefulness. han visade och uttryckte sin tacksamhet. And as we're going to go into a time of prayer together, Nu när vi ska gå tillsammans och be, I'm sure we all have something så jag är säker på att vi har någonting that we haven't thanked God for. som vi inte har tackat Gud för. Something that he has done for us, Någonting som han har gjort för oss. or that he has provided for us. Som han har gett oss. Something maybe we've been praying for a long time. Någonting som jag bett länge för. And in the excitement of the blessing, Och i vår exalterande, att vi är tacksamma för, eller vi är så exalterade över den här gåvan. in the joy of the healing, I glädjen av helandet. or maybe the promotion, Eller att vi har fått ett bättre jobb. we forgot to turn back Så glömde vi att gå tillbaka and say thank you. och säga tack. So I'm going to invite you this morning, Så jag ska bjuda in er den här morgonen. as we're going to play some music now. Vi ska spela lite musik. Take that thing with you. Ta den här saken med dig. Take it with you right now. Ta med dig det just nu And turn back to this altar och kom tillbaka till altaret. and show God your gratefulness. Och visa Gud att du är tacksam. Show God that you're thankful. Och visa Gud att du är tacksam. Let's turn back to this altar together today Låt oss komma tillbaka till altaret idag. and say, Lord, I want to thank you. Och säga, Herre, jag vill tacka dig. Don't be the one Var inte den där who enda doesn't turn back som today. inte går tillbaka.